Det vi ska kolla på nu är ju vad gällande ytmodellering. Och här har det kommit en väldigt trevlig nyhet som gör att man kan använda sig av offset surface egentligen på alla modeller. Det den gör då är ju helt enkelt att den tar bort de misslyckade ytorna och skapar återstående ytor. Tidigare har man då varit tvungen att liksom avbryta kommandot och börja ta yta för yta eller delytor då liksom för att få till det. Så tänkte vi kolla på hur det här funkar. Så om vi går över till SolidWorks här nu då. Och så vill vi göra en offset surface på den här. Vi vill ha hela vår ytkropp. Och vi vill göra den 5 mm större. För vi vill få lite större yta i den här plåt eller plastskalet som vi har där. Och vi trycker på OK där. Och ganska tidigt där så kommer det upp en som säger att den här kommer inte kunna klara av att göra en offset på allting. Men vi låter den gå. Och då kommer vi få se vad det är som inte fungerar. Så här har vi ju en radie som blir rödmarkerad. Som helt enkelt kommer då försvinna i den här offset-delen. Så där kommer vi då inte kunna ha kvar den. Och då kan jag bara göra en remove all failing faces på den där. Och då får vi med oss resten. Vill jag klippa ihop dem här nu så kan jag bara göra en trim. På de här bägge kropparna. Den där och den där. Och så tar vi en keep selection. Och den och den. Och då har vi slagit ihop dem. Då kan vi göra en fillet igen. Så att vi får tillbaka den här filleten som vi tappade tidigare. 10 mm. Ja, det blir alldeles utmärkt. Och sen vill vi då avsluta med att göra en ticken på den här. Så då tar vi lite åt bägge hållen, 2,5 mm i tjocklek. Och sen har vi fått vår kåpa färdig här då. Så en väldigt kraftfull nyhet i offset surface för att helt enkelt då kunna få till de här mer komplicerade ytorna. Som tidigare behövs då liksom en lite manuell hantering. Men nu har vi ju 2,5 mm plastkåpa är klar. Betydligt snabbare än vad vi har kunnat göra tidigare då. Så det här är ju helt enkelt en väldigt trevlig nyhet för att få ihop komplex modellering på ett betydligt enklare sätt.